Vad tror du? Nej! Köp resurs! Och välkomna till en ny GTA 5 video. I den här så kör vi slasher. Och för er som inte vet vad den är. En är Sara som jagare. Och en är, eller flera Sara är Sara. Ja, offer. Så den som är slasher ska jaga en i typ 3 minuter. Och sen, om de 3 minuterna har gått, då är de som slasher ska jaga fått vapen som ska, som man som ska mörda mig med, eller slashen, vad det fan heter. Och jag ska försöka mörda dem. Och om okej, nu ska jag vara hunter. Okej, men med mig har jag med Maxe. Tja Maxe. Vad? Hejsan. Hejsan. Det är inte väder ute. Ja. Okej, Maxe, har du, använder du ditt vapen eller använder du din kniv? Är det en kniv? Ja. Jaha. Where are you, Maxe? Börjar vibrera. För dig? Det gör ingenting för mig. Gott nytt år förresten, ni som kollar. Har du ficklampa på någonting? Nej. Okej, jag får undersöka. Ser du något ljus? Okej, nu börjar det vibrera för mig. Okej, du är här borta. Ah! Spring för helvete! Nej, jag tappar bort dig. Jasså. Du kan sätta på luset om du... Nå! Helvete! Oh shit! Vet du vad jag är nu då? Är det Max? Vad tog du vägen, Maxe? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Nu vibrerar det knappt så du är här borta. Åh, det är bara 40 sekunder kvar innan jag kan använda vapen. Nej, jag inte. Hejsan. Aj! Spring! Nej, du har vibrat! Spring! Jag har inte ett rum tillbaka. Nej! Nå! Åh nej, jag kan inte gå in här. Vad tog du vägen? Hjälp mig! Okej, nu måste jag ta ut den. Nej, Maxa! Nej, vad tog du vägen? Jag ser inte. Nej! Jag kan inte sätta på ficklampan. Okej, där. Vad tog du? Nej! Fan! Ja. Fail! Jag är slasher. Va? Är du? Nej, jag tror jag skulle vara slasher, fan. Ey, jag är någonting, jag är ett labb här. Ja, det är, ja, du är slasher. Okej, Maxe, jag ska göra mig på ett ställe du aldrig kommer hitta mig på. Jag vet ju vart du spanas egentligen. Okej. Så du går mot mitt håll nu? Ja, jag ska med mig här. Du kommer aldrig hitta mig. Åh nej, definitivt åh nej. Hej Max. Ja, nej. Stå. Nej, åh nej, vad fan? Jag orkar inte. Helvete. Alltså, nej, round loser.
Jag kommer förlora, men det är ändå en rond till. All right, vi kör. Det verkar nog vara så där som vinner ronden är slasher, och det går inte så bra för mig som du ser så, ja. Tyvärr. Okej, Max, nu ska jag fan. Jag vet fortfarande var du spanas. Jag vet, och jag vet fortfarande var du inte är. Ska jag bara gå runt i mörkret? Okej, nu börjar det vibrera. Jag tror att jag har gått lite vilse. Har du ficklampan på eller inte? Ja. Ja, rip. Har du det? Nej. Vänta, ja, nu kommer jag in. Okej, jag tror jag ska gömma mig här. Och ni som undrar, jag använder mappen för att kunna hitta. Nej, det gör jag också. Men jag tror du hade ficklampa på. Vibrerar det för dig? Nej, gör det för dig? Ja. Jag tänkte vibrera för mig. Vad tog du vägen? Nu vibrerar det inte längre. Okej, okay, jag vill att du missade det där en gång innan, ja. Vibrerar jag nu? Nej. Jag är på väg dit där du spanades. Vart är du? Vänta. Vad är det här? Ska vi se. Max, kan du säga var det är? Maxe! Ah! Aha, aha. Jag vill inte vara med honom mer. Såg du mig eller? Maxe! Ja, aha. Tyst och läskigt, typiskt. Inte än. Vad tusan är du, Maxe? Nej. Okej, nu gör jag det. Åh, jag står i ett ljus. Nu då? Åh, snart får jag ha vapen. Två. Nej, ett menar jag. Okej, Maxe. My turn. Jag ser mina lampor. Nej, faktiskt inte. Jag ser att vi måste. Det vibrerar inte för mig. Ja, jag ser det nog. Nej, jag tror inte det gör det när man vill få vapen. Aha, där är du. Ah! Kom igen, kom igen! För helvete! Ja, tack så mycket för att ni kollade på videon. Och glöm inte att likea, följa kanalen om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video och... Hejdå!